Välkomna ska ni vara till en ny intervju med John Bovin. John Bovin som har varit med i Ny Demokrati under ett antal år och satt i riksdagen 1991 till 1994. På den tiden hade vi 3 års riksdagar. Mandatperioden var 3 år. Efter 1994 ändrade man till 4-åriga mandatperioder. Och inkom Ny Demokrati 1991 i riksdagen. Och tyvärr då för Johns del och partiets del Ny Demokrati så åkte man ut 1994. För er som då kommer ihåg den tiden vet ju att Bert Karlsson och Ian Wachtmeister och John Bovin var ju de 3 stora personligheterna för partiet när de kom in i riksdagen och även under riksdagstiden. Idag så ska vi prata om John Bovins synsätt här nu och det innebär också att riksdagen gör inte sitt arbete. Man bryr sig inte om folket, man bryr sig inte om väljarna. Det enda man bryr sig om det är sina egna platser, sina egna positioner i riksdagen. Och vi kommer också att prata om den djupa staten. Den djupa staten som då går sina egna ärenden. Och där ska vi ha en genomgång här idag med John också om hur uppfattningen kan se ut på både stat och riksdag. De som fattar besluten och de som förvaltar besluten i efterhand. Vi har alltså en riksdag, vi har en rättsstat som är i fullständig upplösning, säger John Bovin. Vi kommer att prata vidare om de 3 programmen som vi har haft med John tidigare. Vi har haft rubriken på dem som heter Riksdagen kan fara åt helvete. Idag sitter John här igen. Han har kört upp från Halmstad tidigt i morse. Och nu sitter du här precis innan lunch. Ja. Välkommen, John. Tackar, tackar. Och det är helt fantastiskt egentligen. Här kör jag upp då 55 mil eller vad det nu blev. Va? Mm. Och jag har inte behövt stanna en enda gång och göra rent min ruta. Ja, just det. Mm. Det är helt otroligt alltså. Mm. Och vad beror detta på då? Mm. Ja, jag blir mer och mer förskräckt när jag pratar med många olika människor med okunskapen om vad som sker. Och just detta med insekterna, det är faktiskt livsfarligt. Då. Och då ska jag ta upp en sak här direkt. Va? När jag pratar med människor så frågar jag, känner ni till chemtrails? Nej, vadå? Ja, men har du inte sett de här vita linjerna ibland? Ja, men vadå? Det är väl bara kondens och sådana saker. Och det är ju folk i min egen ålder. Jag blir faktiskt förskräckt. Kommer de inte ihåg när vi tittade upp i luften och såg reaflygplan, då såg vi ju en liten kondensstråle, men den försvann ju va. Idag så ser det ut som ni ser på den nedre bilden. Här står det på engelska då. Mother Nature, då ser det ut på det viset. Och när de har härjat här en stund, flygplanen har släppt ut detta så kallade chemtrails, då ser det ut som här nere va? Du får kanske lyfta upp bilden lite till där någonstans ja. Det är faktiskt fullständigt livsfarligt. Mm. Men de flesta vet inte vad det är frågan om. Va? Vad är det frågan om då? Vad är chemtrails? De släpper ut bland annat aluminium, alla möjliga grejer. Det är ju de förgiftar jorden helt enkelt. Och Vem är de? Ja, det är ju den djupa staten då, kallar det New World Order, kallar det vad du vill va. Alltså vad jag är förvånad över att de piloterna som kör dessa flygplan, att de inte går ut med att tala om va. De till och med ändrar vädret va. Jag trodde att det var bara påhitt va. Att så kan man ju inte göra, men nu har jag blivit överbevisad mer och mer. Man styr vädret va. Låter inte det konstigt? Alltså, jo, visst i mångas låter det, ögon jo, man, att visst, man kan styra vädret. Ja, men visst gör det det va? Visst gör det sånt. Jag har ju bara skrattat åt va? Men när man får mer och mer information om det hela då tyvärr man leker Gud som jag tror Pia Hellers nämnde har någon bok som heter John Gilbert's
när Pia Hellers. Ja, Pia Hellers, det hon. Ja, hon nämnde väl med... Vi var faktiskt på ett möte en gång för 10-15 år sedan. Och det nämner hon om att människan leker Gud. Va? Mm. Jag skrattar väl åt det på ett sätt. Va? Men nu har jag fått så mycket information att det börjar tyvärr att det är sant. Va? Och nej, det är inte roligt, ska ni veta. Va? Men okay. Vad är det som är så specifikt här nu? Vad är det som kommer att hända med oss människor om man släpper ut en massa kemikalier i luften? Om man ja, nu har ja, nu planerat? Nu är vi ju redan behovet av läkemedel. De får ju sin guldålder. Vi måste käka läkemedel för att förhindra att, eller för att kroppen överhuvudtaget ska kunna fungera. Menar du på att läkemedelsbolagen tillsammans med kemikalieindustrin ser till så att först ska vi förgiftas och sen ska vi då bli bra igen med deras läkemedel? Jajamän. Att det här är en industri? Jajamän. Okay. Helt klart. Mm. Helt klart. Mm. Lars Bern, han skrev faktiskt en bok 2018 som jag fick fatt i, den metabola pandemin. Mm. Den boken har jag hemma också. Ja, mm. Den är fantastisk. Mm. Då ramlar ju alla poängen ner, va? Mm. Då man förbjuder homeopati, man förbjuder gammalt, för då behöver vi inte läkemedel, va? En frisk människa, det är ingen vinst, va? En sjuk människa som hela tiden är tvungen att äta piller. Jag ser på min gamla svärmor. Vi kämpar, men hon ska inte ha det här, säger vi, men de stoppar i henne en massa grejer, va? Okay. Nej, det här är inte bra, gott folk, va? Hur länge har det här hållit på då? Ja, det... Vad jag förstår så började det med oljeindustrin egentligen, va? Tidigt 1900-tal, va? När man med den kemikaliska, alltså det var ju då man kom på med att man kunde göra medikamenter ifrån oljan, va? Mm. Tidigare så var det ju gamla, idag har ju alla sådana här gamla hederliga medel med att bli friska, det existerar inte längre, va? Nej. Och så jag vet inte riktigt, själv äter jag äter ju inga mediciner överhuvudtaget, va? Utan det är kunskapen av kroppen är, den är noll idag, va? Mm, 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 mm. Absolut. Ja. Vi säger alltså att det här med chemtrails, det är alltså kemikalier som man släpper ut från luften och där finns alltså möjligheter för någon att släppa ut det här så att vi ska bli sjuka. Men hur går det till? Vet politikerna om det här? Känner de till det? Hur går det till? Vad har du för information om de piloter som släpper ut det här? Det är ju allting. Man har ju sett att de har fått information från olika källor. Då, va? Mm. Och sen har du ju sett det på detta fantastiska redskap vi har på Facebook. Alltså, va? Hur det kommer fram. Mm. Och du ser ju, du har sett inredningarna på flygplanen. Hur de sprutar ut detta, va? Så det kommer ju fram. Men det som inte är politiskt korrekt, det skrattar man åt. Och det tar man inte upp, va? Men hälsan är ju absolut det viktigaste vi har, va? Mm. Så att man inte... Alltså, för mig är det en gåta att det bara får fortsätta. För bara fråga, har du känt av att du har blivit utsatt för någonting som sprids genom luften? Av, jag vet inte vad det är för typ av flygbolag som du pratar om, det här med chemtrails. Nej, det är ju bara att titta rätt upp vilka det är som flyger. Mm. Du bara att titta rätt upp när du ser de här linjerna. Mm. Nu har jag inte sett några på ett tag, va? Men det var väldigt mycket chemtrails nere i Halmstad då när militärerna skulle dit ner till södra Sverige. Va? Mm. Varför släpper man ut detta då? Därför att du styr vädret. Det låter konstigt, men det gör man faktiskt. Va? Så man kan styra vädret med den här, med de här utsläppen? Jajamän. Okej. Okay. Och vad blir det där för konsekvenser? Ja, konsekvenserna blir ju det att vi nu är det ju på det viset att man ska minska mattillgång. Man ska fortsätta med att sprida en rädsla. För man har ju, du kör ju det här med pandemin och klimatet och allting, va? Folk ska vara rädda. Det är syftet, det stora syftet. Va? Vem är det som har det syftet? Varför ska vi vara rädda, John? Ja, det är ju New World Order som de säger då, va? Och hela denna bit. Jag vet att vanligt folk de säger, nej, det är bara bullshit, säger de, va? Men jag tycker som så att
ta reda på vad som sker, va. Men vi har faktiskt en Sveriges Radio Television som inte gör sitt jobb de heller, va. De informerar inte vad som sker. Och det är bara politisk korrekthet som får komma fram, va. Vi kommer till det senare. Men du menar på att alltså, det är alltså politiker som känner till det här? Jajamän. Och vilken typ av politiker är det som känner till det här? Ja, var och en de känner, de måste ju känna till om de är någorlunda intresserade. Sen å andra sidan, så som jag sa tidigare, att Sveriges riksdag fungerar ju överhuvudtaget inte, va. Mm. Det gör ju inte det, va. Utan de sitter ju där bara för att tjäna pengar tydligen, va. Man bryr sig inte i någonting, va. Och då kommer vi ju genast in på det som är det absolut viktigaste nu, va. Mm. När det gäller detta. Och jag har ju, som du vet, så har jag hållit på med tre saker här. Det är Palme och det är ATP-bluffen och Estonia-eländet, va. Just det. Och då har jag sagt till personer så här, nu måste vi släppa det. För nu kommer någonting som är livsfarligt för Sveriges framtid. Och det är om vi går med i NATO. Mm. Det måste stoppas överhuvudtaget, va. Mm. Det är alltså, det är så fruktansvärt så det liknar ingenting, va. Vad är det som är så fel med NATO? Du ser uppgiven ut. Ja. Ja, jag ber alla vad det är för fel med NATO. Då går ni in på Sveb TV och tittar på Sveb TVs, jag ska ta det exakt vad det stod. Det är livsviktigt. Sveb TV-konferens 25 mars 2023 med Lars Bern. I 26 minuter och 29 sekunder så pratar han om detta och klimat och det ena med det andra. Mm. Så jag ber alla er, gå in och titta på detta så förstår ni vad viktigt det är, va. Och då begriper ni vad det är frågan om, va. Det här med NATO, går vi med i NATO, då får vi alltså sju, vad är det nu då? Det är alltså Ryssland, Indien, Kina, Brasilien mot väst. Vad tror ni vi kan göra då? Det är väst. Vi ligger väldigt illa till, va. Så därför är det livsviktigt att vi inte går med i NATO. Vi ska vara neutrala. Jag tänkte på det. Redan i början på 50-talet så var det så att Socialdemokraterna gjorde ett hemligt avtal med västmakterna om att kunna vara behjälpliga med NATO redan i stort sett från början. Egentligen har vi varit med i NATO rent informellt. Under hela den här tiden så har vi kallat oss för alliansfria. Och vad säger de nu? Ja, men då här rör vi ju, då kommer vi genast till andra världskriget, va, när det gäller detta, va. Vi svenskar, vi får ju skämmas över vår insats i andra världskriget, va. Vi sålde ju varor eller krigsmaterial till Hitler och till de allierade samtidigt. Ja, och sen till och med så den tredje Wallenbergen, han räddade judar, alltså, va. Det är sjukt hela denna biten, va. Vi kan ju sitta här hela dagen och tala om hur illa ställt det är, va. Men vi behöver inte det, utan vad är det som måste göras? Vad är det som är det absolut viktigaste? Och jag sa då att det absolut viktigaste just nu, det är att vi kan inte gå med i NATO, utan då får vi tvinga dem fram att det blir en folkomröstning. Och då ska alla fram och vara neutrala. Och jag säger det att jag ringde faktiskt till Lars Bern när jag hade sett detta programmet och sa till honom, du, sa jag, detta programmet måste sändas på Sveriges Radio TV. Då skrattade han ju gott och sa, jag försök med det, va. Men de släpper ju inte fram sådana saker överhuvudtaget, va. Varför har vi inte fått en folkomröstning då? Nej, de har ju bestämt det. Sverigedemokraterna tvärvände, sossarna tvärvände när det gällde NATO. Det är ju påtryckningar. Men hur ser de påtryckningarna ut? För att det gick ju ganska fort. Jag kommer ihåg Hultqvist, han sa över min döda kropp att vi går med i NATO. Jajamän. Och sen tog det inte många timmar efter det uttalandet så säger han att det är
han har en ståndpunkt. Jo. Nej, men det är ju det att vi styr inte. Vi styr inte. Det är detta, the new world order som det heter. Va? Men det är ganska komplicerat. Då. Men kan du förklara lite grann, vad är new world order för de som är tittar här? Vad är det som gör att vi ska kunna förstå att de blir, att politikerna blir styrda? Ja, det är ju bara att se de besluten man tar. De bryr sig ju inte över svenska folket överhuvudtaget. Mm. Det är ju väldigt enkelt. Mm. Som svensk är du totalt värdelös. Och jag menar, hur kan vi ha 300 000 fattigpensionärer? Det övergår mitt förstånd. Va? Ja, hela äldreomsorgen är ju... Ja, den är ju katastrofal. Va? Men då kommer vi ju genast fram till detta. Hur kommer det sig att det ser ut på det viset? Mm. Jo, men det är väldigt enkelt. Mm. Och jag ska bara ta som ett exempel. Mellan 2009 till 2018, under en 10-årsperiod, då tog vi emot i Sverige, hör här nu, 14 personer varje timme, dygnet runt, veckan ut. Tänk er, 14 stycken kom varje timme. Och det gör väl ingenting, säger folk, va? Nej, men titta på det, vi bryr oss inte våra egna. Hur kan vi ha fattigpensionärer? Hur kan vi ha uteliggare? För mig är det en gåta. Kommer du hit med 3-4 damer, var det väl han kom ifrån och fick bostadsrätter i Nacka. Nu bor samma polare med sina fruar. Och för det första så har vi inte månggift i detta landet. Nu bor han tydligen i en herrgård nere i Småland någonstans. Ska det vara på det viset? Ett land som inte bryr sig i sina egna, då är det fel någonstans, va? Och mellan, om man nu kommer ihåg rätt, mellan 1980 tror jag det är, och fram i 38 år, då kommer jag fram till 2018 någonting, va? Då har vi tagit emot över 2 miljoner. När jag avgick ifrån riksdagen, då var vi 8,5 miljoner i Sverige. Nu är vi 2 miljoner med 10,5 miljoner. Och vårt system var byggt för 8,5 miljoner. Ja, även sjukvården var ju byggt för det. Helt rätt. Och nu ser vi det totala förfallet, va? Är det att undra på? Nej, det är det inte. Och äldreomsorgen var också, som idag, byggt för 8,5 miljoner människor. Det har inte blivit några förändringar om jag... Men det säger sig ju själv. Mm. Men så fort man nämner detta, är du rasist, får man då. Det är ju inte frågan om rasism. Men hur kan man få den frågan? Nej, men det får man ju direkt då. Mm. Och det är inte frågan. Jag har ju jobbat, som du kanske vet, jag har ju jobbat överallt. Alltså. Jag stack ut i sjöss när jag var 16 år. Va? Mm. Och sen har jag jobbat i Malaysia, Thailand, Sri Lanka var jag hela 5 år. Fick du inte något diplom utan någon av de här ländernas representanter? Jag kom till Zambia. Jag jobbade på stålverket i Halmstad, så ringde Skanska till mig och frågade om inte jag kunde dra till Zambia. Nej, vadå Zambia? De behövde någon som kunde köra grävmaskin där. Och jag var ju ganska duktig på grävmaskin och lärde singalesen att köra grävmaskin här. Så jag kom till Zambia. Va? Och det var ett kraftverk som det hade brunnit i Kabershav, som det heter då. Ja, de sprängde ut då. Så hade de sprungit ifrån sprängningarna. Mm. Så man kallar ju det, man skrotar berget då, va. Okay. Så jag har nog aldrig jobbat så mycket som jag gjorde där i mitt liv, va. Jag körde ju dygnet runt. När jag såg 2 skopor, då la jag av, va. För då var ju tröttheten gör ju att du ser 2 skopor. Okay. Då var man ju tvungen att vila. Då förstår jag. Ja. Så jag fick faktiskt ett diplom därifrån, va. Med ett outstanding, ja. Men när jag då kommer hem, detta var 89. Sen när jag kommer in i riksdagen, ja, då blir jag bemött om att jag är rasist. Är inte det ganska märkligt? Ja, du har ändå liksom öppnat ditt hjärta, som det, som Reinfeldt han säger. Ja. Eller sa. Och sen har du gjort alla människor en tjänst utomlands. Och sen blir du kallad för massa... fula ord när du kommer tillbaka till Sverige. Ja, nej, det är, man får ju faktiskt distans på det, va. Mm. Och det, nej, gott folk, va, det är bråttom nu, va. Mm. Vi kan inte tillåta Sverige förfalla, och det är vad det gör, va. Tar vi inte tag i problemen nu och går vi med i NATO, ja, då är det kört, alltså. Vad är det som är kört då, om vi går med i NATO? Ja, vad är det som förändras?
det förändras ju då, då vet vi ju inte, då är vi med i denna alliansen då. Du ser ju vad som händer i Ukraina nu, va? Då vet vi aldrig vad som kommer att hända, va? Vi vet ju inte detta, va? Vi ska vara neutrala. Och men ni känner till du menar att vi blir en krigsorganisation, ja, för men, NATO om ja, vi går med i NATO? Ja, ja, det är klart att vi blir. Okay. Och USA, gå in och titta på detta som jag sa. Då förstår ni sakerna bättre. Med Swebb-TVs konferens 25 mars 2023 med Lars Bern. Va? Lars Bern, ja. Det. Gå in och titta på den, jag ber er. Då förstår ni. När man till och med tog död på Dag Hammarskjöld. Varför han störde systemet. Det vet ju alla vem Dag Hammarskjöld är, förhoppningsvis. Då säger de men det är många som är kanske ganska unga nu. Ja, nej, vi kan kanske ha en förklaring. Vem är Dag Hammarskjöld? Ja, för de som är yngre. Ja, han var ju FNs... Ja, på 60-talet då, så blev han ju FNs... Generalsekreterare. Ja, precis. Va? Och han gjorde ju saker och ting för att, som FNs uppgift var, att skapa fred och inte krig alltså. Och det passar inte de här höga herrarna. Vilka det är, va? Han blev mördad. Alltså. Det var ingen olycka. Det finns till och med en svensk major. Han är nu död tyvärr. Va? Mm. Han har hållit på här sedan den dagen. För han var inne i flygplansvraket. Och såg att det var kulor inifrån. Det här låter ju väldigt märkligt, kulor inifrån. Det låter du ser ju när kulorna skjuts inifrån och ser du hålen där, va? Det är samma sak som Estonia. Ja. Där är ju alltså metallen skjuts ju ut från, från båten istället för in. Ja. Så okay, någonting har hänt inifrån. Men, du... men då, Hammarskjöld här nu, han hade ju en uppgift och han ville ju mäkla fred. Jajamän. Och han fick inte mäkla fred av någon anledning. Nej, det var ju stormakterna. USA ligger tyvärr bakom allt elände, va. Och det förklarar Lars Bern väldigt fint, va. Mm. Hur de tog död på sin egen president JFK, va. Exempelvis, och hela den biten. Och det är väldigt enkelt. Men ni måste gå in själva. Mm. Det är ingen idé att vi sitter och pratar om det. Gå in själva och lyssna på detta. Men du menar att John F. Kennedy då på 60-talet, att han blev mördad av sina egna? Jajamän, ja, men det är ju klart. Va? Det är ju klart, jag har ju visat det. Det är ju allting visar. Ja, då kommer vi en amerikansk president som är dödad av sitt eget folk. Jajamän. Ja, eller av kan man säga att det är en del av administrationen som ville få bort honom för att det inte passade om. För jag har hört någonstans också att John F. Kennedy, han hade ju väldigt bra hand med eller har fått löfte om röster från det man då tidigare kallade för maffian i USA, delar av den från vissa delstater, och att de också var sura på honom när hans bror ta över justitieposten. Mm. Justitieministerposten. Och sen så såg de ju till så att maffian fick mindre inflytande. Kan det vara en av orsakerna? Ja, det hela, alltihopa är bara ett spel, va? Det är ett spel, va? Okay. Men jag tycker så här, va? Mm. Att varför jag sitter här, det är ju bara för att det är Sverige vi pratar om nu, va? Ja. Och det är Sverige vi måste rädda, va? Mm. För gör vi ingenting nu, gott folk, då är det kört, alltså, va? Jag ger mig aldrig, men får vi inte tillsammans med oss folk, va? Och då har vi ju detta utmärkta med Palme-eländet som man säger då, va? Och det körs ju nu med, nu kör de ju fort en serie med han, vad heter han? Jan Stocklas, ja, den senaste. Ja, nu kör de det, va? Och tidigare så var det här med att det bankas in att det var Palme som blev mördad, va? Hela tiden. Men det gör sig inte att det är Palme mördades på plats, utan att det var någon annan istället som fick vara stand-in, eller är det teatermord, ja, eller vad man kallar det för? Jo, alltså okej, va. Och då sitter det så här, va. Vi kan sitta här och prata om detta hela tiden fram och tillbaka, och det är totalt oväsentligt. Okay. Det finns bara en sak. Alla ni som hänger med på tvn, så, då säger man så här: av med masken, av med masken. Nu får vi ändra mantra till gräv upp graven. Gräv upp graven, så vi får slut på detta eländet. Jag menar, tänk till. Det är så mycket konstigheter. Och jag själv trodde ju att han blev mördad, jag också. När ändrade du synpunkt? Ja, det var när jag träffade Claes Hedberg första gången. Och
Vad var det som gjorde att du ändrade synpunkter? Då ramlar ju alla poletter ner. Okej. Då ramlade alla. Jag fick denna boken den 23 mars 2019. 4 år sedan. Ja. Då ramlar alla poletter ner, va? Vilken polett är det du tycker har ramlat ner ordentligt då? Ja. Vad är det som har hänt? Att alla underligheter, det ser man ju då, va? Och sen i och med att jag själv var involverad i det i högsta grad. Jag var ju den sista som pratade med Gösta Söderström exempelvis, va? Det är han som var poliskommissarie. Ja, han som var först på plats, på mordplatsen. Ja. Och sen har jag varit på rättegång med Dallas då, va? För Dallas, det var ju där det hela började med Jerry Martingers elände, va? Att Dallas... Talar jag om för Jerry Martinger. Kan du inte bara förklara för vem Dallas är nu när vi... Dallas var Holmers chaufför, va? Just det. Ja. Och han sa ju till Jerry Martinger att jag var inte alls i Borlänge. Jag körde förbi mordplatsen. På kvällen samtidigt som det hände. Är inte det ganska... Han har aldrig tagit tillbaka de uppgifterna, va? Nej, han blev ju... De dödade ju honom sen, va? Vad jag har hört så hade han inga alkoholproblem, men när han dog hade han var hela kroppen fylld av sprit. Jajamän, det är väl ingen konst att tvinga dem att dricka sprit heller. Tvingade de bara att hälla i dem. Ja. Det här är otäckt, va? Då ska jag poängtera det också. Mm. Jag har blivit mordhotad 3 gånger, va? Ja, det är bäst att säga det, va? Och jag är fullt frisk. Ja, inget fel någonstans, va? Nej. Men, Varför har du blivit mordhotad då? Bara för att jag kommer för nära sanningar. Då. Första gången var ju när jag satt i riksdagen. När jag opponerade mig mot det här samkönade äktenskapet. Det kommer jag ihåg. Det kommer jag ihåg från TV på den tiden. Ja. Då var jag mordhotad. Vet du. Och det tyckte jag var väldigt obehagligt. Va? Så jag gick till polisen där och visade. Och när jag gick från station till riksdagshuset. Varje gång jag kom till... ett gathörn, då gick jag ut mitt i gatan så jag skulle ha en chans i alla fall. Okay. Så du menar du på att här i Sverige så får man problem om man inte tycker som alla andra? Ja, det är klart att du får. Mm-hmm. Det är ju, jag menar vadå, du kan ju nu tar vi en snubbe och bara hoppa rakt upp i en annan snubbe, Bechir Rabine, om du känner igen det namnet. Jag kommer ihåg den killen, ja just det. Han jag var på hans begravning nere i Helsingborg. Du, det var tusentals människor där, va? Men det har man inte fått läsa någonting om i media. Han gick ju på Aschberg då, va? Då kan man ju tala om det här med våra kära journalister. Och då har vi... Du menar på att de inte är objektiva alltså? Aschberg. G.V. Persson. Gio. Janne Gio. Ja. Och sen har vi tyvärr också Janne Josefsson. Han går inte hela vägen ut, va? De vet mycket väl om Palme och den där, vad heter han, G.V. Persson. Han vet så mycket om Palme, va? Mm. Och hur han... De var inte riktigt vänner heller med tanke på det som hände med bordellhärvan på 70-talet också. Och... Ja, det är så mycket galet gott folk som ni anar inte, va? Mm. Men låt oss få ett slut med Palme då. Och det är ju väldigt enkelt. Gräv upp graven för Guds skull, va? Jag tar ett exempel med om nu han blev skjuten med en 45a, en Magnum. Mm. Tror ni på detta? Nu vet inte jag, det är så många uppgifter. Blir han skjuten framifrån eller bakifrån eller hur blev han? Vet vi inte riktigt, va? Men och sen så blev Lisbeth Palme skjuten genom kappan så här. Mm. Jag menar, blev hon skjuten då hade inte hon levt. Ja, nu är hon ju död då, va? Mm. Det är ett stort fiasko alltihop, va? Jag tänker så här, jag pratar med en kille som har jobbat för Ford. Roger Falk. Han säger till mig i en av intervjuerna att Olof Palme, han kremerades ganska snart efter det som hände ner på Sveavägen och det finns ingenting kvar utav hans kvarlevor. Och skulle man gräva upp graven så finns det liksom bara i stort sett aska kvar i någon form av urna. Vad är det då för nytta med att gräva upp graven om man bara hittar en urna? Låt oss säga att han har rätt.
Och har han fel så hittar man ju... Ja, men då får vi slut på det. Därför är det ju ännu mer tvunget att gräva upp graven. Mm. Du ser ju hela tiden, det bara föder konspirationer. Va? Mm. Hela tiden så föder det konspirationer, för man ljuger om saker och ting. Mm. Jag menar, det är väl inget svårt att göra en gravöppning, det har man gjort förr, va? I alla mordutredningar, eller många mordutredningar, så visar man ju skadorna på den som har avlidit av misshandel och skjutningar och liknande. Varför har man inte visat sådana här bilder på Olof Palme som man kunde få ett slut på det här, de här diskussionerna överhuvudtaget? Där finns många som vill ha en bild och se en bild för att de ska bli riktigt övertygande. Och så är det vissa människor som, eller kanske de flesta, kanske inte så, tycker det är så nödvändigt, utan det räcker med den rapportering som har skett från media. Men du ger ju svaret själv. Mm. Det finns inga bilder. Nej, han blev inte skjuten där, va? Alltså Lars Krantz kommer till mig när jag blev partiledare 97-98, va? Mm. Då kommer han till mig och berättar en vansinnig historia vad jag tyckte. Men jag trodde det lät ju ganska så förnuftigt då, va? Mm. Att Mårten kommer fram och skjuter. Alltså Mårten Palme. Ja, han kommer fram, springer fram. Han visar det för mig. Han springer fram och skjuter farsan då med en sån där startpistol, va? Och så springer han upp för trappan. För Gärderud, nej vad heter han? Inte Gärderud. Och han sångade, han var ju involverad. Jag vet vad du menar. Ja. Men låter inte det lite för osannolikt att det skulle kunna vara... Nej, men alltså osannolikt, det var han berättade för mig, va? Mm. Ja, och sen tar Lisbeth Palme upp en pistol och skjuter honom i ryggen och kulan. Det var vad han sa till mig, va? Och sen har jag då... Det här låter lite jobbigt faktiskt. Jo, men det spelar ju liksom ingen roll. För det... Men så du, alltså, om jag säger så, det enda du vill ha egentligen, det är bara en bild från obduktionssituationen. Nej, nu är det ju så att idag kan du ju fejka ihop vad som helst, va? Så nu gäller det bara att gräva upp graven. Infärdigt med det. Gräva upp graven och visa då. Men om det är så att det är en urna istället med aske, va? Ja, då blir det ju ännu värre för dem. Hade nu Palme blivit mördad, som de säger, och de gick ju med kistan där. Varför är det inget, om han nu var så stor som han var, varför är det inget monument över honom? Och han skulle ju egentligen lägga på Lido parad i sådana fall, va? Mm. Varför är det inte det för? Men låt oss för Guds skull få ett slut på detta. Det har kostat, vad jag förstår, vi är uppe i 3 miljarder nu på en lögn. Mm. Varför tror du att man pekar ut Stig Engström, Skandiamannen? Ja, det är så fränkt. Det är bara för att ja, tydligen så tror de att då är svenska folket nöjt. Ja. Men är de det då? Nej, det är de ju inte. Ja, men det verkar ju så, för vi opponerar oss ju inte. Är svenska folket ett folk som inte vågar yttra sig? Nej, det är ju korrekt. Jag ser väl det själv. Man sitter bara och knyter näven i byggsvikan. Jajamän, det är det här stadigt... Mm. Nej du, jag säger det att det här, jag har ju läst då, här fick jag 10 ark utav Lars Krantz. Just det, är en författare ska vi bara säga. Ja, nej, han var ju reporter alltså, ja, och på TV2, va? 97 skriver han 10 intressanta sidor, men jag drar inte upp det, va? Sen har jag då... Men vad kommer han fram till då? Han kom ju fram till att det var svart, att han blev mördad och att det var svartsjukedrama och det ena med det andra, va? Det är svartsjukedrama, ja, säger Lars Krantz till, ja. Sen har vi här Final Countdown, mordet på Olof Palme av Ronny Anders. Det namnet känner jag igen någonstans. Har du inte nämnt det i något annat program? Jag har säkert gjort. Ja. Han helt, alltså hur man kan få ihop en sån här story, det är helt otroligt alltså. Vad handlar det om då? Nej, det handlar ju om Palmemordet och ubåtar och allt möjligt. En fantastisk historia. Sicken film det skulle kunna bli, va? Mm. Berätta lite grann om vad det handlar om då. Nej, det handlar ju om att det var poliserna som tog det och inblandade med ryssarna och allt det här, va? Alltså Rysslandsbrevet precis, svenska polisen. Ja. Men okay. Det spelar ingen roll, va? För nu, om vi tar upp detta så blir det ännu mera konspirationer, va? Mm. Så det finns bara en sak att göra.
gräv upp graven för Guds skull. Hur ofta gräver man upp gravar? Det gör man vid behov. Okay. Det är när man ska försöka leta efter DNA eller? Ja, eller om de blivit förgiftade eller vad som helst och det kommer fram då och så vidare. Och att det är rätt person då. Du, tror du själv att Olof Palme ligger i den graven? Nej, för Guds skull. Tillsammans med Lisbeth? Nej. Är det flera du som har samma synpunkter? Ja, och då kommer vi återigen. Mm. Varför ska vi sitta och diskutera om det? Precis. Och bara gräva upp graven, ja. Så får vi slut på det här eländet. Va? Och då anser jag, alla vi som köper... Men vad tror du här, familjen Palme hade tyckt om att man skulle gräva upp någonting sånt, va? Är det inte lite känsligt för dem? Jo, det är väldigt känsligt för dem. Ja. För de är ju involverade. De lever ju på en lögn, va? Och det kommer fram mer och mer om Lisbeth Palme och det ena med det andra. Hur hon åker till Amerika efteråt och hur hon kunde... Vad var det som hände efter begravningen, enligt dig då? Nej, ja, vad jag har förstått så... För det första så ringer hon samma kväll till hon, vad heter hon, Finland som skulle sjunga. Mm. Ja, men det låter ju bara sjukt det också. Den damen som skulle sjunga på begravningen. Ja, jag menar men jag tycker vi droppar det. För återigen, gräv upp graven så vi får färdigt en gång för alla. Mm. Och du vill säga en bild i någon form? Ta DNA, ta vad du nu vill. Va? Det finns ingen kropp där. Vad ska de göra då? Det är ju den största lögnen som har skett då. Och, nej, gott folk, alltså det och vi, när vi sitter och pratar på detta viset så blir det fel. Okay. För då blir det ju bara som så, då har vi ännu mer oklarheter. Nu kräver vi gräv upp graven så vi blir kvitt detta. Alla de som tror att Palme blev mördad, då får ju de hjälpa till att bevisa detta då, va? Hade han blivit mördad, då hade vi inte haft detta problem som vi har. Va? Alla konstigheter som har skett så fort han blev mördad. Alltså så fort han så kallat blev mördad. Va? Då försvann ju allt möjligt. Då, va? Och det säger sig ju självt. Va? Det är inte rätt. Vi måste få ett slut. Om man nu hittar DNA från Olof Palme i graven. Hur ser du på en sån lösning? Då säger jag återigen, det får vi se då. Mm. Men gräv upp den först då. Vi kan ju sitta här och spekulera om vad som helst, men det ger ingenting, va? Mm. Utan gräv upp graven och alla ni som tror att det var Palme som blev mördad, se till då att bevisa att han blev mördad. Mm. Det var ju detta här när de tog Christer Pettersson, då gjorde de ju det stora misstaget, eller det var medvetet. Då ska de väl visa kort, ingångshål och alltihopa. Och att han höll pistolen på det sättet och alltihopa. Det blev ju inte gjort, va? Och det spelar ju ingen roll, va? Mm. När vi i detta landet, du ser ju vad som händer nu med alla våld som sker. Och vi ger en våldtäktsdömd man 840 000 kronor i ersättning för att han har ljugit eller vad han nu vill. Om sin ålder, ja. Hur är det möjligt? Alltså vi kommer till den ena tokigheten till den andra tokigheten. Det verkar inte som att den här rättsstaten fungerar. Nej, den fungerar inte överhuvudtaget, va. Är det bara inom vissa delar av staten eller är det hela? För ibland kan man ju känna det som att varenda position på högre ort inom de olika förvaltningarna, det är ju bara politiskt tillsatta människor som inte kan någonting. Ja. Är jag fel på det? Nej, det är inte fel, va. Alltså okej, då kommer vi till något väldigt intressant och det är demokrati. Mm. Jag hävdar att vi har ingen demokrati. Vi har aldrig haft demokrati. Vi var på god väg i slutet på 50-talet och till mitten på 60-talet. Mm. Då hände någonting. Och det här är enligt mina egna tankar och vad allting jag läst och donat och haft mig. Och då är det så nämligen att nej, demokrati kan vi inte ha. Det går ju inte. Folk kan ju inte få bestämma vad de vill. Hur ska vi hindra detta? Och då var det väl någon smart människa som säger, på den tiden så hade vi nästan 3000 kommuner. Och det var förtroendevalda människor. De hade inte betalt. Alla kände alla. Alla hjälpte varandra. Var inte det en bättre tid på ett sätt? Ja, visst var det.
Sen gjorde man, då var det någon smart människa för sig själv. Han sa, vi slår ihop kommunerna. Mm. Jag flyttade till Tingsryds kommun 1975. I Småland. Mm. Ja, och den bestod av 8 småkommuner tidigare. Nu var det en. Och då hävdade jag med bestämdhet, när detta var klart, då var det vi och dem. Och demokratin, den begynnelse på demokratin som fanns, den försvann totalt. Så du menar på att den här kommunreformen gjorde så att demokratin försvann? Jajamän. Och finns det något bot för att kunna få tillbaka demokratin? Ja, det finns ju något bot. Och det är ju då att riksdagen kan dra åt helvete som man säger, va? Eller ska dra åt helvete. Va? De gör inte sitt jobb. Va? Och tillsatt en kristidskommission eller vad som helst. Och denna kommissionen ska då tala om hur läget ser ut. Va? Mm. Och då kommer jag in på ATP-bluffen då. Ja, vi har den också. Ja. Just ja, det är ju fruktansvärt. Alltså. Mm. När jag sitter i riksdagen den 29 oktober, om man inte minns fel, 91. Då sitter jag på Berns salonger och då framför mig står Bo Södersten, socialdemokratisk ekonomiprofessor. Det är professor, kommer jag, nationalekonom. Mm. Och han säger så här med mina ord, ni lurar hela högen. Och jag bara sitter och, men vad säger han? Och jag hade förväntat mig såna här rubriker dagen efter. Mm. Inte ett ljud. Men alltså, varför blir det inga skriverier om detta? Är det inte journalister på plats som hör det här? Jo, men då, vi har inga journalister som fungerar längre, va? De är ju politiska. Vad gör journalisterna då? Ja, de ser till så att makten kan bibehållas helt enkelt. Och att det är deras redskap? Jajamän. Oj då. Mm. Ja, det är ju så enkelt. Det finns ju hur mycket bevis som helst på detta. Va? Mm. Varför tar man inte upp detta? Jag har ju personligen försökt att få hål på detta med ATP-bluffen. Va? Mm. Vad är det som händer där med ATP-bluffen? Lite kort bara. Ja, 1960, det var ju då man införde ATP, va? Just det, allmän tilläggspension. Ja, precis. Mm. Och då skulle ju alla lägga pengar till allt det här. Mm. Och det gjorde man och det funkar ju bra då. Det ramlade ju bara in pengar, va? Mm. Och då blir de klåfingriga politikerna. Här kan vi använda pengar. Så vi byggde upp hela miljonprogrammet med ATP-pengarna. Och sen försåg de sig själva, det säger han rent ut, Bo Södersten, att de sådana som inte hade lagt en krona i ATP, de fick åka gratis och när de blev pensionärer så fick de det också. Så just det, man betalar, alltså det fungerade så på det sättet att man betalar, de som jobbar betalar pensionspengar egentligen till de som inte jobbar. Precis. För det fanns inget uppbyggt kapital. Nej. För att betala ut pensioner. Det var det som var ATP:n. Ja. Alltså, jag kommer ihåg att det var en strid på kniven. Det var väl egentligen bara ett eller två mandats övervikt i riksdagen för det här. Ja, det var nog bara en. Eller jag har lite svagt minne. Men det kommer vara en person, jag tror det var en folkpartist, tror jag det var som... Ja, som typiskt, avgjorde det hela. Ja, typiskt Folkpartiet då. Ja. Nej. Men hur som haver. Alltså, min sista motion. Då skrev jag om detta. Och då hade jag både Curt Nicolin och Assa Lindbeck med på tåget. Va? Assa Lindbeck också. Ja, jajamän. Och jag har pratat... Och Curt Nicolin var väl för Svenskt Näringsliv? Ja. De var med på detta. Va? Och de köpte alltihopa. Konstigt nog så är det ingen som har tagit upp detta då, va? Varför det? Nej, därför att en riksdagsledamot, en nydemokrat, får väl inte göra sådana saker heller, va? Vet inte det uppsägande när du fick med dig två så starka kort? Man tycker så. Men vad hände då? Nej, den avslogs. Ja, men var det ingen som kommenterade? Var det ingen media som skrev? Nej. Du har med dig Curt Nicolin och så är en professor. Ja, man tycker ju det. Och jag jagade Curt Nicolin. Nej. Vad heter han? Assa Lindbeck, innan han dog. Mm. Så jag fick fatt i honom. Nej, det kommer jag tyvärr inte ihåg. Men om jag får leta igenom mina anteckningsböcker så hittar jag säkert ett datum när jag ringer till honom. För han fanns på Stockholms universitet. Va? Mm. Och då frågar jag honom. Du, jag håller på med det här med ATP-bluffer. Är det riktiga siffror jag håller på med? Mm. Jajamän, sa han.
Och han önskar mig lycka till, men han menar på att han var ju väldigt frispråkig, alltså Lindbäck. Va? Mm. Han var duktig också. Jajamän. Och så då har ju det stött mig då, va? Och det kommer ju fram mer och mer. Jag pratar om 3000 miljarder. Men nu har jag fått en annan gubbe. Du är helt fel ute. Då hade jag förväntat mig att han skulle säga det, att det inte var så mycket. Mm. Men han sa det är över 5000 miljarder. Du hör ju siffrorna jag säger. Och detta är det de pengarna som ska administreras ut. Ja, alltså vi svenskar, vi ska ju få en pension när vi har jobbat färdigt då, va? Och det är en stor, stor skandal. Och de som nu vet, jag kan inte detta, va? Men det är ju så att säga en sån byråkrati bakom detta. Så är du född på ett visst datum, ja, då åker du inte med där och den där. Va? Nej. Alltså den här ATP var ju egentligen en tilläggspension till grundpensionen. Ja. Och det är den, att det kunde bli en sån stor kostnadsmassa. Det var det man diskuterade i riksdagen, att det här kommer att spräcka alla budgetar på... Göran, det enda man pratar om är de här 258 miljarder som Göran Persson lånade på sin tid ur pensionssystemet. Men det är lite senare. Ja. Mm. Och de har ju inte betalt tillbaka dem än. Ja, men det är ingen som förväntar sig att de pengarna ska betalas tillbaka. Och du ser ju Göran Persson då. Mm. Vad är han för man? Socialdemokrat? Nej, gott folk. Idag är han godsägare. Jajamän. Det blev ju så med de gamla socialdemokraterna. Det går väldigt bra för dem. Och det är inte bara dem, det är de andra också. Nej, alltså... Tycker du att de har rätt betalt som sitter i riksdagen? Gör de skäl för pengarna? Nej, 70 000 i månaden minst. Nej, alltså. Det gör de ju definitivt. Vad är en skälig ersättning, tycker du? Vad sa du? Vad är en skälig ersättning? Ja, jag tycker väl som så. De kan ju titta på... I princip så skulle det ju varit någonting vad de hade innan då, va? Mm. Ja. Nej, men en skälig... Inkomstprövad ersättning för sitta i riksdagen. Ja, mer eller mindre då. Ja, okay. På något sätt, va? Mm. Nej, men det har blivit fel, va? Det har blivit fel överallt, va? Och sen sitter de nästan själva och bestämmer vilka löner de ska ha, vilka arbeten de ska ha. Via så kallade utskott som de påstår. Nej, hela riksdagen är ett stort skämt, va? Mm. Det är ett jättestort skämt, va? Mm. Men då återigen här, vad ska vi göra åt detta då, va? Vad ska vi göra åt det då? Nej, det finns ju bara ett sätt, att vi måste samlas, va? Mm. Men etablissemanget klarar sig på grund av att vi är så många olika fraktioner som inte släpper in varandra. Va? Mm, mm. Du har den och den och den, och det svishas till honom och det svishas dit. Och vi måste ju gå samman. Ja, just det. Och då blir det ju detta. All offentlig makt utgår från folket. Svårare är det ju inte egentligen. Vad tycker du då om det som hände med Estonia? Där sitter... politiker i Stockholm som beslutar sig för att inte rädda de som eventuellt sitter kvar i båten. Estonia, alltså hur det överhuvudtaget kunde hända, det är en helt gåta. Men efterspelet är ju ännu värre. Va? Vad är det som är ännu värre där? Det är ju att man till och med betalar Chalmers 8 miljoner kronor för att se till att haverikommissionen fick rätt när de byggde denna mini-Estonia. Och då menar du att den här mini-Estonia som man hade på Chalmers i Göteborg, där visar man att båten sjunker. Men ja, man tar inte om för journalisterna att man plockar, alltså man har gjort en plopp i botten som man drar ur. Ja, alltså när båten vänder upp och ner på så måste ju luften sticka ut, va? Någonstans. Ja, för de körde ju denna, de gjorde precis som haverikommissionen sa, att hon hade tappat bogvisiret. Mm. Och sen så kom det in vatten. Mm. Och sen sjönk hon, va? Mm. Men när man då läser allting som jag har läst så är det lustigt. För då har tydligen vattnet åkt in i bogvisiret där och gått ner. Och sen har det kommit upp underifrån. Samtidigt alltså? Nej, ja, alltså det är lustigt för dem som... var längst ner när de öppnade sina. Det är ju bevisat. Då såg de vatten kom underifrån. Mm. Fina grejer, va? Ja. Men, och detta är från överlevande som du... Ja, helt rätt. Men de har ju åsidosett dem då, va? Men då kan vi göra en kort sammanfattning när det gäller Estonia. Som gör klarhet i det hela, va?
Okay. Mm. När jag fick, jag kör ju upp då den 4 augusti 2016 så fick jag denna boken utav Stefan Torssell. Jag körde upp honom, där, va? Mm. Ja, och augusti 16. Mm. Och jag läste färdigt den i september. Mm. Så ringer jag till Stefan. Du, säger jag, det här är den berömda tuban som får lasset av det, trodde jag, va? Mm. Och jag tror det fortfarande i och för sig, va? Mm. Mm. Så jag ringer faktiskt till Göteborgsposten 2016. Mm. Ja, och får fatt i en journalist där. Mm. Och berättar då att han ska, då berättar jag om det här fejket med bogvisiret, hur man borrar hål i för att få det och så vidare. Så han skulle läsa dessa sidorna 273 eller vad det nu var, va? Vad tar du minnet? Då står det exakt hur man bar sig åt för att följa haverikommissionens, så att säga. Litar Stefan Torssell på haverikommissionen? Nej, definitivt inte. Litar du på haverikommissionen? Nej, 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 nej. Vad är det som gör att du inte litar på dem då? Nej, det är ju fakta. Det är ju fakta. Menar du på att de har mörklagt hela affären? Ja, visst har de gjort det, va? Och det är ju samma sak som, här det står det klart och tydligt, det är trolleritrick Chalmers hade utfört, var enkelt. Modellen startade sin färd, därefter tryckte en tekniker vid bassängkanten på en knapp och ombordkörningsrampen öppnades. I samma ögonblick modellen slog runt tryckte han på nästa knapp och en ventil öppnades i botten av förskeppet. Luften släpptes snabbt ut och så sjönk hon. Men om man nu känner till allt detta, varför har man inte gjort en större affär av det rent politiskt? Nej, det kan man ju fråga. Jag ringer. Och detta är ju fakta jag själv har sett, ja, från andra håll också. Ja. Och sen då, Claes Källström kvitterade ut sina 8 miljoner kronor och var därefter klar med sitt uppdrag. Vem är Claes Källström? Det är han som stod för det här med... På Chalmers? Ja. Alltså det är ju fruktansvärt. Men... Men det är inte bara den biten, det finns ju mycket annat också som är... Då ringer jag till Göteborgs-Posten. Ja. 2016. Ja. Och sen, jag ska berätta en annan rolig sak där. Ja. Och få fatt igen i en journalist. Mm. Och säger till honom, du sa, du känner ju till han Macarine, eller han här uppe. Ja, just det, den där kirurgen. Ja, det gjorde han ju, sa han. Men du sa, Chalmers har ett ännu värre bedrägeri. Mm. Och då berättade jag för honom detta. Ja, men hur vet du det då, sa han. Mm. Nu går du till bokmässan, köper denna boken och läser de sidorna, så har du alltihop. Och det gjorde han? Det gjorde han tydligen kanske, men det kom ju inget fram, va? Nej. Men då ska det också komma en annan sak som man har glömt bort. Mm. Göteborgs-Posten hade 2 miljarder i skuld då. Hör vad jag säger nu, va? De gjorde en rekonstruktion 2016. Vi skattebetalare har fått efterskänkt skatteskulden de hade på 500 miljoner. Sen gör man en rekonstruktion. Men innan detta skedde, då har Peter Hjörne och company plockat ut tiotals miljoner innan. Det gott folk, hur är det möjligt? Hur är detta möjligt? Vad fick de ut pengarna för? Nej, de plockade ju ut det ur firman. Det var ju massa grejer med Göteborgs-Posten. Alltså firman är Göteborgs-Posten? Ja, Göteborgs-Posten. Okay. Innan rekonstruktionen blev av. Va? Okay. Alltså det är så ruttet så jag har inte ord för det. Sen det är egentligen någon form av... Ja, det är ju bedrägeri, kalla det vad du vill. Det är ju, det är ju vad som helst. Va? Vad är det för en bok? Vad hände med historien? Bertil Calamnius. Nu ska jag namnet känner jag igen. Ja. Hans dotter försvann här på båten, va? Mycket tråkigt. Ja. Och han skriver denna boken. Och den ger han 2014. Den ger han till samtliga riksdagsledamöter som satt i riksdagen. Mm. Till samtliga ungdomsförbund och tidningar alltihopa. Inte en enda människa hörde av sig till honom. Vad handlar boken om då? Den handlar om detta att hon blir sprängd inifrån, va? Jag sa redan 2000. Ja, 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 att hon 14 skrev man om det. Ja, det gjorde han det. Han skriver det. Det står ju klart och tydligt. Dykarna var nere och såg detta hålet som var utspridigt. Klart. Och sen... När fick han reda på den här informationen då? Nej, ja, det kan jag det inte måste svara innan. På. Ja, ja, det här, här hål i skrovet sänkte Estonia 20 juni 97. Det är Dagens Industri haverikommission ifrågasätt. Anhöriga kräver nya och så vidare och så vidare, va? Mm. Och då står det ju då,
Tillsammans med andra dykare och med ett fartyg tillhörde svenska marinen som bas deltog en kvalificerad dykare och officer i marinens reserv i en undersökning av vraket några dagar efter förlisningen. Han och den dykare han arbetade i par med såg på styrbordssidan ett cirka 6x2 meter stort hål där metallen i kanterna var fläkta utåt. Då är det kommer och smäller inifrån alltså. Ja, men vad som är väldigt intressant här, jag läste om den här nyligen. Okej. Okay. Och då såg jag något annat intressant. Nu läser jag här. Svenska minsveparen Furusund deltog tillsammans med finska isbrytare Nordica vid bärning av visiret 12-19 november. Furusunds loggbok anger att visiret bärgades från 76 meters djup, cirka en nautisk mil väster om vraket, det vill säga längre fram i Estonias färdriktning än förlisningsplatsen. Hör ni vad jag säger? Vad innebär det rent konkret? Det innebär att Estonia har kört, tappat bogvisiret och sen har hon backat och sen har hon sjunkit. Båten har backat? Ja, det måste hon ha gjort. För hur kan visiret ligga en nautisk mil framför? Det är inte så att man har flyttat visiret bara. Jo, det är klart. Ja. Det är klart. De sprängde ju. Alltså det är ju det som visar här. Han visar ju detta också med det här med sonarbilderna. Som visar att bogvisiret fanns kvar. Det är ju det också va. Och då kan jag rekommendera att gå in på han Lars Ångströms avsnitt. Fokus Estonia. Avsnitt 6. Så ser ni klart och tydligt. Och det mörkas. Jag menar, hur länge... Vem är det som vinner på den här mörkningsprocessen? Jag fattar inte detta. Och nu har jag då... Jag sa ju till dig att detta var ju tuvan då va? Just det. Ja. Ja. Men nu har jag döpt om det. Detta är dynamiten då va? Och sen måste du ha en tändhatt då va? Ja, för att få in i dynamiten. Och sen måste du ha en stubintråd. Och nu har Sara Hedrenius... Henne har jag haft kontakt med via mail i alla fall. Ja, det ser illa ut. En fantastisk bok. Jag ska ta kontakt med henne här. Va? Jag har läst ut den nu. Och markerar... Vad kommer hon fram till, Sara Hedrenius? Ja, att det är mygel hela vägen. Okej. Okay. Att det är mygel, ja. Men vad är det för typ av mygel? Ja, de talar inte om det som har skett. Okej. Okay. Vad säger hon... har skett istället då? Nej, hon säger ju det att det stämmer ju inte en siffra det de säger alltså va? Haverikommissionen? Nej, det stämmer. Och, så det är ju väldigt enkelt. Och då finns det ju bara en sak att göra det också. Det, och... Säger Sara Hedrenius någonting som är nytt i sin bok som inte vi har fått reda på tidigare? Ja, det finns ju mycket här som ni ser. Det finns ju hur mycket som helst. Va? Jag ska läsa om den igen. Va? Jag kan inte ta något speciellt här. Va? Däremot så står det någonstans, hon skriver med sån känsla så det man får nästan sitta med en och torka ögonen då. Va? Hon beskriver hela förloppet när hon och Kent Härstedt. Just det, han socialdemokrat. Ja, precis. Va? Ja. Och det han är alltså, har också haft kontakt med för ett tag sedan. Ja, och det där är också, nej, det är så mycket mysko här. Så vad är det hon beskriver? Hör hon smällarna? Eller smällen, eller smällarna? Ja, det gör hon nog. Alltså det är ju så många som har hört detta. Det finns ju så många böcker om Estonia. Just det, och det är olika saker som har skett. Och nej, och Kent Härstedts egen bok säger ju, den är ganska bra faktiskt. Va? Sen har du Henning Wittes bok, det finns ju hur mycket som helst. Va? Det finns många böcker. Ja, men då har vi alltså Estonia och Palmeländer och... ATP-bluffen. De sakerna måste komma fram. Va? Så egentligen på något sätt så ska jag försöka att sätta igång en rörelse då. Men jag måste ju ha hjälp. Men, då pratar vi om ATP. Ja. Att du vill diskutera det. Du vill diskutera det som skedde med Olof Palme och så vill du diskutera det också som har skett med Estonia. Ja. Och de tre. Ja, och sen framförallt så kan vi inte gå med i och NATO, det är det NATO. NATO är det viktigaste av allt. Finns det några politiska partier idag som vill samma sak som du? Nej. Varför vill de inte det? Nej, jag vet inte. Är det inga politiska poäng att vinna på det här? Nej, jag fattar inte det. Jag fattar inte det. Jag gör inte det. Har du fått några kontakter med några riksdagsmän som vill hjälpa dig? Nej, nej.
Inte en enda? Nej. Och när du kontaktar riksdagsmännen, vad händer sen? Är det bara tyst eller? Jag har ju gjort väldigt mycket, delat ut flygblad till dem och begär svar och det ena, men inte någon tar kontakt då. Inte någon, va? Och det här är ju värre. Tänk dig, han låter trycka upp 2000 ex av denna boken 2014 och ge den till varenda riksdagsledamot och ingen hör av sig. Jag har inte sett den boken tidigare av Bertil Calamnius. Vad hände med MS Estonia? Jag kan bara visa den så allt för er som är sugna. Den här boken som John Bevang, han pratar om, det är Ekolids förlag också. En granskning av Estonia-katastrofen. Ja, jag ska själv ta och läsa den när du har rekommenderat den. Nej, men det finns... Alltså, vi kan inte tillåta det som sker, va? Mm. Och nu är jag lyckligt lottad. Jag är gammelmorfar. Det är inte illa, va? Nej, det menas alltså att mitt ena barnbarn har fått ett barn alltså. Mm. Så vi är fem generationer. Det är inte svärmor ofta. Lever fortsatt. Och denna lilla kille, han är ett år lite till, han heter Alfie. Va? Mm. Vad har han för framtid i vårt land när det ser ut som det gör? Va? Hur ser Sverige ut om 10-15 år? Nu är det 2023. I ditt worst case scenario, hur ser Sverige ut år 2035? Ja, om det fortsätter som det gör nu, då har vi moskéer överallt. Mm. Så du menar på att vi kommer att gå från kristendom eller kristenhet till islam istället? Ja, det ser ju inte bättre ut, va? Är det likadant i Europa, tycker du? Ja, de har ju väldiga problem lite överallt, va? Och det är ju... Är det för att de här systemen inte... Alltså, religion som religion, men där finns politisk religion också. Och det är det som blir problem, eller? Ja, alltså... När du kommer till ett land så måste du assimilera dig, va? Man har gjort konststycket att man har tagit bort assimilationsbegreppet och infört integration. Och integration betyder att du som invandrare och jag som svensk medborgare, vi ska samsas, va? Vi ska dela lika då liksom, va? Eller på något sätt, va? Vi ska acceptera deras sätt att tänka, va? Det stod till och med klart och tydligt i den proppen att du, propositionen, som, att du som invandrare får utveckla din egen religion. Va? Mm. Alltså det är ju så galet. Jag brukar ta det som så att säga, om du ska spela fotboll så måste du hålla dig till fotbollsreglerna. Reglerna är rätt bra. Så det som sker nu är att man byter ut regelboken. Jajamän. Då ska jag ju genast ta upp en annan sak som är väldigt allvarlig. Mm. Och det är det här med vår yttrandefrihet som naggas i tanken, va? Tycker du att vi har yttrandefrihet i Sverige? Nej, det har vi ju inte, va? Och jag har ju kollat upp detta då, va? Mm. Mer och mer. Mm. Och jag har ju tagit upp det tidigare. Här har min grundlagsbok från 93 då, va? 94, va? Mm. Mm. Och sen har vi den sista nu, Sveriges grundlag och riksdagsordning 2015, va? Man har reformerat den, va? Ja, ja. Och då av en slump, jag visste ju inte om att man stiftade en, när jag satt i riksdagen, att man då den sista riksdagsgrundlagen, det är ju yttrandefrihetsgrundlagen, va? Just det. Den tillsattes alltså i oktober 91 eller någonting sånt där, va? Mm, mm, mm. Och då blir jag förskräckt när jag börjar titta här, va? Att regeringsformen, som ni vet då, det är ju den som är kungen bland lagarna, det är ju den vi ska hålla oss till, va? Då har man alltså eliminerat yttrandefriheten. På vilket sätt har man eliminerat den? På följande sätt. Regeringsformens då första kapitel, statsskickets grunder, och då har vi andra kapitlet, grundläggande fri- och rättigheter. Då står det bland annat yttrandefrihet. Mm. Yttrandefrihet i tal, skrift eller bild eller på annat sätt meddela upplysningar samt uttrycka tankar, åsikter och känslor, va? Mm. Det är normalt. Det är ju som vi skulle ha, va? Yeah. Då bläddrar man vidare i denna och så kommer man till andra kapitlet, så kommer du till 20 paragrafen. Förutsättningar för begränsningar av fri- och rättigheter. Okej, vi ska begränsa fri- och rättigheterna först, i yttrandefriheten. Först säger du att vi har yttrandefrihet och sen ska du begränsa dem.
På vilket sätt ska det begränsas? Ja, vänta här. Följande fri- och rättigheter får i den utsträckning som medges i 21-24 paragrafen begränsas genom lag. Okej. Okay. Så alltså så begränsar de vad du får yttra dig med, va? Grundlagen kan du ändra efter 2 riksdagsomröstningar. Ja. Med ett val emellan, ja, också. Alltså, ja. Alltså, ja, precis. Ett riksdagsval emellan. Men en lag kan du ju stifta utan att du behöver ha... Ja, ja, men det är ju det de gör, va? Mm. Då står det så här, yttrandefriheten, informationsfriheten, mötesfriheten, demonstrationsfrihet och föreningsfrihet i första si och så, skyddet mot bla bla bla. Och så kan de alltså ändra den efter godtycke, va? Ja, just det. Vi ska göra som så också. Vi ska försöka sammanfatta det här samtalet vi har haft idag. Jag och John Bouvin. NATO är någonting som måste diskuteras vidare. Vi har det som skedde med ATP-strukturen för många år sedan också, som behöver lyftas upp på bordet. Vi har det här med Olof Palme. John, han kräver att vi ska få en bild på Olof Palme, eller att vi får gräva upp graven och se om där ligger några kvarlevor i någon form. Det kan vara DNA eller liknande. Och sen har vi ytterligare en sak, och det är Estonia. Att vi måste försöka lyfta på locket där också och se till så att vi får fram riktiga uppgifter. Och har du något annat att anföra rent avslutningsvis, John? Ja, alltså jag kan ju avslutningsvis här. Ja. Jag hittade nu när jag rotade alla mina papper och jag blir faktiskt... Som ni vet så åkte ju Ny Demokrati ut i riksdagen, så det bara skrek om det. Det är 94. Ja. Och då fick vi ju 80% av lönen i ett år. Och jag personligen drev omkring med vätgasteknologin då, va? Ja. Och lärde mig väldigt mycket om det, va? Mm. Och det kan vi ta en annan gång, va? Men hade vi fortsatt i den utvecklingen som gubben Tegström hade 1984, tror jag det var, då hade vi varit världsledande i vätgasteknologi, va? Och Saab hade, det är helt otroligt, men vi tar det sen, va? Ja. I alla fall, då skriver jag så här, hittar jag nu, och detta skrev jag, ni förstår det, Halmstad i oktober 96. Alltså det, 2 år efter jag hade åkt ut, alltså. Just det, ja. Och då skriver jag så här: öppet brev till alla i Sveriges boende medborgare. Man och mod och morske män, snedsträck kvinnor. Var har ni blivit av? Har det blivit kärringar av hela högen? Observera, ordet kärringar har många betydelse. I detta fall betyder det fega, lata, ynkliga ja-sägare med mera. Att vara svensk betyder för mig att vara hederlig, ärlig, arbetsam och hjälpsam. Så var det när jag växte upp. Jag är född 1947. Under hela min uppväxttid fram till slutet av 60-talet gällde dessa begrepp. Därefter utbröt ett virus som utmynnar i den så kallade moralsjukan, som i sin tur leder till moraldöden. Låt mig citera Folkets bok, tryckt i Stockholm 1907. Moralisk död kallas en människa som förlorat sin heder och sitt anseende i samhället. Det är vad som hänt våra utvalda i Sveriges riksdag. Det är moraliskt döda. Nu sprider sig moralsjuka med blixtens hastighet till alla områden, uppifrån och nedåt, tyvärr även till den privata sektorn. För hur kan styrelsen för Astra betala sin chef 8 miljoner per år och dessutom 2 miljoner i bonus? Detta var alltså 96. Ja, det är många alltså. Mm. För att vi svenskar mår så dåligt att vi måste äta piller stup i kvarten för att överhuvudtaget orka leva vidare. Det luktar illa. Återigen, vad har ni tagit vägen? Alla ni rättskaffens kvinnor och män, är det lönt att bry sig? Man undrar verkligen om vi svenskar är så korkade och förtryckta att vi i stort sett accepterar vad som helst. Det verkar tyvärr inte bättre. Jag har återigen varit i Afrika, Uganda, och jobbat ett år. Nu när jag kommer tillbaka och fått distans på mitt politiska liv blir jag förskrämd när jag ser vad som hänt. Den ena affären efter den andra så kallade affären avslöjas. Men sen hände inte så mycket mera.
Man bara väntar på att nästa fallskärm ska vecklas ut. Trots att alla dessa fallskärmsavtal kan sägas upp med omedelbar verkan. Handelsbanken säger och så då. Konstigt nog finns det ingen som är skyldig. Utan man skyller ifrån sig på en det ena och en det andra. Det är klart att det är så. När ingen reagerade över Sveriges riksdag misslyckande med att kriminalisera innehav av barnpornografi. Trots att hela svenska folket inget annat ville. Det var bara en reflektion jag gjorde då. Va? Och förbryr man sig inte i vad svenska folket vill. Va? Och nu har vi ju då detta, vad är, händer i vårt land? Ta nu detta med ACTA, du vet om. Den här, som, företaget, ja. Ja, de med pensionen där, va? Just det. Ja. Och det, då pratade vi om 20 miljarder. Jag pratade om 3 000, 5 000 miljarder. Mm. Vi är ett lurat folk alltså, va? De har lurat skjortan av oss. Mm. Och vi har 3 000 fattigpensionärer. Mm. 30 000 uteliggare. Och vi har inga ingångsjobb till våra ungdomar. Hur ska vi göra imorgon? Vakna till någon gång. Du vill ha förändringar strukturmässigt alltså? Ja, alltså vi måste ju ta tag i detta. Vi måste säga så, men jag blir förskräckt när jag pratar. Vad vill du säga till tittarna? Vad vill du säga till dem? Ja, vad jag vill säga till tittarna, nu måste vi hjälpas åt. Alltså, va? Mm. Och då tycker jag som så, att då måste vi hjälpas åt och kräva att Palme-eländet ska redovisas. Estonia-eländet och ATP-bluffen. Mm. Och sen NATO. Och sen NATO. NATO, vi kan droppa alltihop just det. Och se till att NATO, att det blir i alla fall en folkomröstning om NATO. Va? Mm. Så återigen, alla ni, gå in och titta nu om ni är intresserade på SwebTVs konferens 25 mars 2023 med Lars Bern. Mm. 26 minuter, 29 sekunder. Please, gå in och titta på det, va? Mm. Då förstår ni nödvändigheten av att inte gå med i NATO, va? Mm. Och alltså, jag satt i försvarsutskottet, i lagutskottet, åklagarutredningen var jag med och riksdagens revisorer, va? Mm. Och efter, som jag sa förut, riksdagen är ett stort skämt, gott folk. Riksdagen är ett stort skämt, gott folk, säger jag. John Brown. Stort tack för att du kom idag. Ja, tack så mycket. Och det är nämligen så också ni som tittar på att ni har en chans att ställa frågor. Och ju fler frågor, desto oftare kommer John Brown till studion. Stort tack.